絵がすごい。本当だ。Fiskesoppa? Hva er det mye? Hva er det du bestiller? Larv. Stekt fisk med thailändska krydder. Det ser godt ut också. Nei, ska se jag. Tack mas. Är den själv någonting? Jag tror att det är rökelse. Det är ju som heter Stockholm, det är kul. Vilket ljus är så mysigt. Ja, mysigt. Snart blir säsong också. Det är en sänglampa. Det är en kul lampa. Ja, verkligen. Man får skicka. Det var ju jättefint. Det är skönt då. Skönt att ha. Skönt att ha någon i tak. Det är fönster. Fönster. Jättesött. Jättestort. Man är jättehungrig. Vad ska man använda för? Jättestort. Vad är det? Åh, det är också kapsyl. Jo, det tror jag. Kul. Jättesöt alltså. Nästan. Kanske vi köpa. Thank you.
Det är ovanligt va? Ja, det är inte jättevanligt med det. Eller hur? Det är kul att det finns. Det är toalettens tank på väggen. Vad händer om man drar i den? Jag tror det kommer vatten. Väggen och... Tycker det är jättekul. Det finns jättemycket att välja. Det är gott ut. Verkligen. Fest. Tappas fest. Ja. Även om jag inte får äta vad jag vill, men... Nej, kul i alla fall. Lite ja, nej. Jag tycker. Ja. Nej, så äter vi av. Åh, gud sitter. Mycket gud sitter. Tack. Tack. Skål. Till himmel. Måste njuta den. Måste njuta den när vädret när det är så fint. Det börjar regna här. Tyckte det? Fin himmel. Det tycker jag. Måste njuta. Det kan vara bara idag och imorgon som vi kan. Njuta ja, vädret så. Passa på. Ja, hoppas att det blir bättre väder också, men... Man vet aldrig. Man kan alltid hoppas. Vatten, fint. Och skeppet. Ja. Båten. Ja, båten. Båten, båten. Är det mycket? Vad har du sagt? Fint väder, jättebrysigt. Får du behöva lägga dem i samma fall? Absolut. Nej, det går bra. Sådär. Yes. Men det är jättefint.
Det är jättebra. Sen det är bara vi oss själva. Vilken morgon, vilken frukost. Det är jättesöt att den står att det logo inne. Ja. Din ser man inte. Full med mun. Ja, hon det. Skepp. Göteborg. Det är en riktigt bra stad. Det är massor med skeppor. Skeppor, skeppar. Okej. Det är surt. Vilket är din... Har du genomtänkt? Kläder, alltså. Skjortan och matchande. Oh, ja. Är det planerad? Ja, det är nog det där. Höger? Är det så, vänster? Kul. Får du kanske sen köpa kaffe då? Originell t-shirt då, också kul. Och koppar, morgon coffee roasters. Nu ska jag då ha sen här. Ja. Spännande. Sånt som verkligen passar i kaffe. Det. Om inte uni så var det var kastanj. Nej, det är trä, uni. Ja, åh! Blåsande uni. Kastanj är det väldigt mysigt, tycker jag. Och så det står Liseberg också. Lisebergslinjen, ja. Ja. Specifikt i Liseberg. Exakt, ja, men det är jättekul. Synd att du inte åker dit, men det... Jag tycker det är jättekul att sån gammalt är kvar. Ja, det är det. Ja, det ser jättemysigt tycker jag. De där tre mannen älskar. Ja, just det. De lyser sen kvällen. Så är det. Olika färg. Vi var här någon gång. Kanske. Får titta på någon kväll då. Någon fågel. Ja, sitter där på. Han som inte lyssnar. Fågel på andan i huvudet. Åh, vad skraj. Mizaru, Iwazaru, Kikazaru, ja. Eller Kikazaru, Mizaru, Iwazaru. Ha? 400 år. Ja. Jubileum. Sen Göteborg. Ja, grundades då. Byggt är det. Ja. 1623. Så går in en glassbutik eller affär, jag vet inte. Samligt. Samligt. Älskar centralstation också. Ja, den är charmig. Gammalt och fint. Lite som Harry Potter känns det. Kötta. Akar du? Centralstation. Den många går ändå röd. Man, det är sommar. Länge sedan jag var här. Jag älskar sån gammal station. Alltså. Utan sådana tre och fyra, en fjärdedel. Jag undrar hela tiden, alltså, alltid vad han gör. Det är antingen lek eller vad var, gråter eller... Nej, jag tror det är typ kakurembo och sånt där, tror jag. Det kan vara. Jaha, lek eller allvar? Hoppas han leker. Tips om kiosk, va? Pressar vi då? Ja, klassiskt. Alla stationer. Ja, verkligen. Överallt.
skönt. Jag tycker det är så fint med. Så att han inte. Ja. Åker de. Paddan. När vi pratade så åker de. Kul. Åh. Inne. Båten. Lejon också. Tycker de att de skyddar? Ja. Göteborg. Lejonen. Ingen som kommer förbi dem. Nej. Åh. Vilken tid är det nu då? 11. Det är jättesnyggt. Som lite Peugeot. Peugeot? Ja, den bil. Ja, Peugeot. Ja, ja man. Nej, vad skoj. Där är ju. Göteborg. Ja, exakt. Ja, det är ju. Får du kanske titta snabbt då. Det finns lite souvenir och godisar och så. Fyra vägen godisar. Jättemycket godis. Ja. Ser du? Verkligen. Och kolla stelta äter kan man. Är det så? Två olika sorters finns. Jag vill med. Den där mindre brukar vara den vanliga. Det andra är strutsägg kanske. Ja. Oj då, det är lite Halloween godis. Så går. Ja, det är lite svensk färg. Gul och brott då. Kött och kamotjöra i godis också finns lite som. Vadå, maskar? Kött och insekter ju. Alltså. Nej, så gå in igen. Karamell. Nå ka, nå ni kore. Va, så gå. Det går. Evighet alltså. Sluta aldrig. Mycket lakrits också. Oj vad läskigt alltså. Vem äter sånt där? Jag. Oj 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 vad svart, svart. Mycket lakrits. Det här är bara lakrits. Lakrits. Hallonlakritsskalle. Klassiker. Ja, den torskar ni. Och tre olika storlekar. Det är bra. Storlebror, mellanbror, lillebror. Ja. Hästarna. Darande häst. Dala häst. Att man kan visa att man har varit i Sweden. Det finns på man har varit. Många muggar med älgar och som står Sverige och kött och läskiga. Tror va? Ja, det är kram. Kött och går. Jättemycket Sverige. Ja. Det är ju svårt att missa att den är från Sverige. Säg dem också. Mm. Det ska vi kanske imorgon då. Ja, det får vi. Varning. Vi kan spira också. Ja. Man kan göra älg i is. Ta dem och rör. Kanske ska jag köpa till mamma nästa gång. Kanske. Sushi renässans. Tacka om mig. Eller dit kanske. Kan det vara den som står där? Det borde vara där. Jag tror det. Spännande. Mm.
何？ね、まあ、クニッテ。クニッテ、クニッテ。Tycker du om såna gamla lampor också? Brandstation. Brand. Det är en gammal brandspruta. Är det så? Ja. Så den filtrar man upp med vatten och sprutar. Häftigt. Häftigt. Nu är det めっちゃ綺麗よ。待って、レプレクティーラー。バレキャンピンだそう。Kanske riktigt med skeppet, men vi var där i morse. Jättekul! Just det! Kul! Så roligt! Det var verkligen... Det är ovanligt att man ser så länge just innan den flyger. Kom så roligt! Små fiskar. Fiskingen är väldigt trevlig, tycker jag. Där finns båten. Som buss. Vänta, något där också. Är det kanske samma på alla? Det är nåt timmes. Vi kommer att gå. Vad ska de göra? Så var det. Vad tycker du? Vi fick börja det va? Alla märgare. Bilar, okej. Vad? Seger också. Stort seger. Ja. En annan båt också. Och kan du? Där borta. Titta. Så går in i vågen att åka. Så mycket seger. Jättemycket båtar. Nej, hette jag det? Hette jag det, ja? Nej. Nej. Finner, seger. Åh. Så går. Nej. Hette lippa. すごいね。お、en till。Många båtar。これ、お、en till。Alltså fint hus。Tänk att bo så här。Verkligen fint alltså。
livskvalitet. Ine. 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 Tänk att sitta där och ta en kopp kaffe. Det är nog inte så. Så skönt. Eller havt. Så havt. Ja, det är det. Ja, det är du som är. Oj, vad fint. めっちゃ綺麗。めっちゃ綺麗。本当に。やば。うん。空間に見て面白い。フィスク。へえ、フィスク。おくてフランスクラ。おいだ。おお、すごい。ska vi sälja huset, köpa en segelbåt, så ska vi segla runt världen. Kanske vi bor på segelbåten. Ja, det tycker jag. Man måste njuta livet. Ja. Kanske pilot. Ja, det kan det vara. Ja, det. Jag ser inget svenska, så det kan det vara. The new Otis Ford Bridge is the longest one in Gotobo. It makes the island T-Smith on our left-hand side with the mainland on our right-hand side. When the bridge was opened in 1966, the plan was to do it in a very Swedish way and have Olof Palme, who later became our Prime Minister, take a trip across the bridge on a Swedish Volvo. However, some students at the Chalmers University here in town had other plans. They actually got one student on a little Japanese motorbike past all the police barricades and were the ones who actually opened the bridge. Jag tycker det. Jag tycker det är kul. Ja, det är roligt. Göteborg. Ja, det är riktig. Viking som. Viking, ja. Ja. Färgen är. Hon är fin också. Färgen som jag tycker om. Känner du igen? Den gula har jag hemma.
vår smugge. Ja. Fiskekjøkken. Poseidon. Den är liksom som vi precis tittade. Nej, kolla i